Klart. Ett. Två. Kör. Stotten har gått i kvällens nionde lopp. Invändigt nummer ett, Totti Face. Taifius Face nummer 7 kommer ut i spåren och är på väg fram här till nummer 1, Totti Face. Där finns också nummer 5, Niras Bumblebee. Markförlust för 12, Sheriffen. På väg ur den första svängen är Totti Face. Några längder för andra hästen, 5, Niras Bumblebee. I andra spår, Taifius Face nummer 7. Följt av 6, Dumas Sand. Där invändigt läge sedan för 4 Gullabo Däckbling i tredje par, där bakom 2 Image Rapida. Samtidigt som ett Totti Face når 500 meter på kilometertiden är 19. Tredje par utvändigt för 13 Global Unspoked. Sedan har vi längre ner på innerspår 9 Mr. Perfection som är femte häst på innen. Samtidigt som ett Totti Face fortsatt rör undan där fram i täten. Sevilla finns i fjärde par utvändigt. Men det är nummer ett Totti Face och Tommy Zachrisson som är på väg upp till 1000 meters passeringen. Når varvet där på kilometertiden är 17,2. Med 7 Taifius Face på utsidan här när vi har 2 varv kvar till mål. Bakom ledaren 5 Niras Bumblebee i par med utvändiga 6 Dumas Sand. Sedan är det nummer 3 Gullabo Däckbling i par med utvändiga 13 Global Unspoked. Längre ner på innerspår sedan 2 Image Rapida i par med utvändiga 10 Sevilla. Sedan är det 9 Mr. Perfection med utvändiga 3 Sanda Love. Näst sist invändigt 11 Mr. Jäger. Allra sist i andra spår 14 Eldorado B. Sedan är det också sist i kö nu nummer 15 Usain Henna. Luckan är till 12 Sheriffen. Mer än halva distansen är avverkad för ledande nummer 1 Totti Face som fortsatt har någon längd till utvändiga 7 Taifius Face. Där bakom finns i ryggen 5 Niras Bumblebee. Stejeseens final 2020, avslutningen på V64. Första attacken kommer i spåren. Kommer upp till 2000 meters passeringen på 1.16,5. Då är det Global Unspoke som förbättrar sig på väg fram utvändigt. Med där bakom smyger nummer 10 Sevilla. På gång i spåren också nummer 3 Sanda Love har med sig 15 Usain Henna. Som då är tvåa i tredje spår just nu. 10 Sevilla ner och vila i andra spår som tvåa. Ska ut på sista bottre. Rejält i närkamp här då nummer 13. Global Unspoke med 1 Totti Face. Snabbt fram också ner från kön 15. Usain Henna. Sida vid sida 1 Totti Face med Global Unspoke på utsidan. Där bakom tassar nummer 10 Sevilla. 3 Sanda Love. 15 Usain Henna fram som 5:e, 6:e nummer 14 Eldorado B. Samtidigt som Global Unspoke tar knäckledande nummer 1 Totti Face. Då ska Global Unspoke stå mot Sevilla som kommer med mycket stora steg här i andra spåret på väg fram utvändigt och utmana rejält. I spåren också nummer 15 Usain Henna när det är upploppsdags så är det Global Unspoke. Men det är Sevilla som ser starkare ut i andra spår och har väl kopplat ett litet grepp. Sevilla har greppet på invändiga Global Unspoke. Här kommer Usain Henna ut i banan men då bara sticker. Sevilla undan har en klar ledning. Mot mål nummer 10 Sevilla och Joakim Lövgren.